ut som en förlorare. Då har laget ändå haft mycket av spelet och Åtvidabergarna gjorde också första målet. Rickard Pihl målskytt. Men strax efteråt så kontrade Hässleholmarna och lyckades göra först 1-1 och sedan strax efteråt även ett ledningsmål. Åtvidaberg hade också flera chanser att göra mål, men det ville sig inte. Och som sagt, med mindre än 10 minuter kvar så såg det ut att vara en förlorad match. Men då kommer den här passningen från Johan Gullqvist till Christian Bergström och det är 2-2. Och med bara 2 minuter kvar av matchen så kan sedan Mattias Flodström nicka in 3-2 till Åtvidaberg.